att rektorer och skolchefer ofta väljer det som de kallar den enklaste utvägen, att köpa ut personal. Det är svek mot barn. Det är ett svek mot de barn som det finns misstankar om att de har blivit utsatta utav en personal på skolan som är där för att liksom skydda barn, se till att miljön är en säker miljö. Jag tror också att det är ett uttryck för det vi ser alldeles för ofta. Vuxnas rädsla och obehag för att ifrågasätta andra vuxna väger tyngre än barns liksom rätt att skyddas. Hej där ute, fredag och helg igen. Och det fortsätter att vara kallt. Så långt fram man kan se på temperaturmätaren, så att det kommer vara så där några få grader här i april även nästa vecka. Dessa klimatförändringar. Jorden brinner ju upp snart i den här kylan. Ja, jag startade med Juno Blom, barnombudsmannen, som jag tycker faktiskt satte ord på det här stora sveket mot våra barn och unga. Det man kan se är ju att lärare, rektorer framförallt, har känt till att det har tafsats på skolbarnen. Barnen har rapporterat, men man har tystat. Och i ett fall här nu som var väldigt aktuellt, så har ju läraren alltså både fått kicken tidigare arbetsplatser för sexuella, kallar det för övergrepp, filma, fotografera under kjolar och tafsa och ha sig. Och sen får en ny anställning, alltså blir utköpt från det förra stället. Och sen får en ny anställning och fortsätter på samma sätt. Folk känner till det här. Barnen försöker säga något. Alla håller tyst. Alla lägger bara locket på. Och det värsta är ju sen att de belönas. De får liksom, när de kollar upp det här, så får de liksom avgångsvederlag. Kompensation för övergrepp. Bara för att man vill tysta debatten. Få bort dem därifrån, och sen så sker det sällan en polisanmälan. Det här är bara så här, skolans rykte ska och varumärke ska skyddas. Ännu värre tycker jag, som man faktiskt missar i de här reportagen, det är var har föräldrarna varit i det här. Det är ju inte så att det här har varit känt, ungarna har hållit tyst hemma. Föräldrarna har också struntat i att ta tag i det här. Hur kan det annars pågå i 10 år? Barn berättar. Och jag menar, är man trygg i sin relation till föräldrar och i familjen, så berättar man. Men den här tystnadskulturen som finns skadar våra barn. Och det här är de vuxnas ansvar och stora fel. Det är det här jag känner är en av de viktigaste sakerna att ta. För nu behöver vi öppna munnen. Vi behöver skydda våra barn. För de blir utsatta inte bara i skolan, och det vet vi ju allihopa. Men innan jag fortsätter, så vill jag bara försöka ta en ny tagning. Ni är så otroligt härliga och jag vill ge någonting tillbaka. Så jag tänkte faktiskt att ni som bidrar i det här avsnittet kan få vara med i en utlottning av böcker signerade. Jag och min kollega Rickard Karlsson har ju skrivit kriminalromaner. Vi håller på nu och kommer att få ut Samhällets fiender, kommer vår nästa kriminalroman heta. Kommer det på Lava förlag, både som fastbok och ljudbok här. Förhoppningsvis innan sommaren. Vi har inte fått riktigt datum. Allting är ju klart. Vår förra kriminalroman, Hämndens ansikte, låg 3 på boktoppen. Och om du saknar den och vill ha den, så jag tänkte alla som stöttar idag kan få vara med i en utlottning. Och jag tänkte erbjuda 3 böcker. Hämndens ansikte, men också vår ledarskapsbok, Den brinnande chefen. Alltså, det är personlig utveckling. Det är inte bara så här för chefer, utan det är för att alla ska bli chefer i sitt eget liv. Och när alla utvecklas, så får man också ett bra samarbete. Så det finns massor med övningar och sådär. Och sen vår humorbok faktiskt. Där vi har våra små nallar. Och det är Kalle Strokirk som var satirtecknare även på Dagens Nyheter på 70-talet. Han gick tyvärr bort här för något år sedan. Så, men han har designat det här. Det är en ren humorbok det här. Olika nyanser av brunt. Så, nalleboken.
Men i så fall så lägger jag ett nummer där du swishar ditt bidrag men också kommer med in i lotteriet. För det här blir ett annat nummer som det här är författarnumret 0735-25801. Jag kommer sen dra utifrån de numren, ni som har bidragit, och lotta ut ett antal böcker. Alltså skicka och naturligtvis redovisa vilka som har vunnit. Så att det blir en rättvis fördelning och jag vill liksom ge tillbaka att ni ska få någonting också för att ni verkligen är med i kampen. Så om ni vill det. Så när ni swishar, skriv gärna namn, adress och vilken bok du skulle vilja ha om du vinner av de här tre. Nog om det. Ja, man har ju allt för länge alltså sett det här hur man har svikit våra barn medan andra barn har fått prioritet. Jag menar, vi har haft de här politikerna alltså, som har stått och poserat med de barnen som de verkligen har visat att de lägger kraft på. Sen struntar man i de egna barnen. Det här är väl det sämsta politiska föräldraskapet som finns. Man alltså blundar för hur det går och så låter vi våra barn utsättas för våldtäkter, rån, misshandlar, skjutningar, förnedring, precis allt. Föräldrarna håller tyst, lärarna håller tyst. Lärare som sen håller på att tafsa på barnen, de klarar sig också undan och blir belönade. Och sen har vi ju haft hela det här debaclet med att kriminella av Marie Heidenborg, vår justitiekansler, har blivit så belönade också. Så att det här vansinnet som i slutändan drabbar mest vår yngre generation som ska vara våran framtid. Vad är det för land vi vill ha? Med en massa människor som är helt förvirrade. Och det här just med partipolitik. Nu har vi ju sett då det här med könslagar och hit och dit alltihopa. Då visade det sig, jag menar som jag nämnde tidigare, Kristersson lät måla upp en bild av att nej men alla får rösta som de vill. Och så visade det sig att 80% av Moderaterna till exempel var emot det här lagen. Men den röstades igenom i alla fall med en klar majoritet. Och de nu visade sig, eller en eller två som röstar emot, åker på allvarliga samtal med Kristersson. Hör ni stöveltrampen från 30-talet? Ja. Och det här är samma politiker som driver igenom de här sakerna. Som också har tystat alltså både sina medlemmar men tystat debatten, styrt media. Poserat med alla de här utifrån kommande. Och sen ska vi leka att det är barn. Och vi som har påtalat att det här kanske är lite märkligt och ser märkligt ut. Ja, vi har ju blivit uthängda. Och jag vet ju det att ingen av de här politikerna har ju överhuvudtaget något intresse utan de vill bara posera. Och jag menar i slutändan så är det ju så att Magdalena Andersson och Skärholmen blir ju tydligaste exemplet där hon blir anklagad rakt in bara för att posera inför kamera och sen skita i allting när kameran stängs av. Det är så det är. De har inget intresse. Och det är upp till folket att hela tiden styra. Men jag menar, mitt i det här med kön och hit och dit så blir det ju ändå att det har kommit så otroligt mycket satir. Jag menar på den här idrottsdelen, visst är det märkligt att bara män ska få vara med i kvinnors idrottsgrenar och kunna vinna och vinna och vinna för de identifierar sig som en kvinna. Men kvinnor får inte vara med i mans dominerade sporter. Det går bara åt ett håll. Jag menar, det är till och med så här, män kan identifiera sig som en kvinna och gå in som fullt utblommad man i ett omklädningsrum. Så här, men jag är kvinna idag, bara för att spana in. Men det är ju inga kvinnor som har krävt att få gå in i mäns omklädningsrum. Jag har inte hört några sådana röster i alla fall. Vad handlar det här om egentligen? Det handlar om att skapa kaos, handlar om att skapa förvirring. För då är man lättstyrd. Man blir så upptagen med de här frågorna så att politikerna kan sko sig hela vägen till banken och bara skratta. Det här vansinnet måste få ett slut. Och tjejerna måste säga ifrån och vara tydliga att vi ställer inte upp på det här. För var är feministerna i den här debatten? För det är bara män som ska tillåtas bli kvinnor. Få hålla på härja och förstöra våra barn också på förskolor.
och gå in i omklädningsrum och identifiera sig hur som helst. Kvinnorna är ju så här, vi har jobbat för jämställdhet, men nu är det ändå männen som styr, fast på ett helt nytt sätt. Ser du ekvationen? Den är helt galen. Så att, jag menar, just det här med sunt förnuft behövs ju, och framförallt, det är folket som börjar och skapar förändring. Glöm inte att det står till och med skrivet på riksdagens hemsida. All makt ska utgå från folket. Och vi behöver först ha makt och kommando. Skapa förtroende med våra egna barn så att de berättar när det händer saker. Sen behöver vi som föräldrar skydda dem och sparka in dörrar och ifrågasätta och utmana. För att jag menar, den här tystnadskulturen behöver brytas. Det här är ju det. Alla som är tysta är medskyldiga. Så är det bara. Och jag menar, jag blir bara arg, vrede, när jag ser att man håller på att förstöra en hel kommande generation med de här försöken. Bara för, alltså, det är inte ljusa krafter som håller på. Så just det här med kampen mellan mörker och ljus, så driver ju det här mörka kraften och deras tjänare på väldigt, väldigt hårt. Men jag är också säker på att nu är det så galet och det är alltid mörkast, tjatar jag om innan gryningen. Men nu behöver vi verkligen mer än någonsin köra på. Ja, jag hoppas att du får en bra helg. Och ställ som sagt var gärna upp i boklotteriet om du vill. Alla, jag kommer vara väldigt generös med böcker och skicka ut det. Så att säga, men det är lite baserat på också. Jag tänker inte gå back, men gå jämnt upp i alla fall i er som bidrar att ge någonting tillbaka. Så återigen så är det Hämndens ansikte eller Stora Nalle-boken. Eller om du vill utveckla dig, Den brinnande chefen. De tre böckerna. Och att du anger det när du skickar ditt bidrag. Och det blir till ett nytt nummer just när det handlar om böckerna. För de hör hemma på en annan pool så att säga. Så är 0735 25 80 01 kan du swisha till. Valfritt bidrag, absolut. Allt från gärna 25 kronor i alla fall som minimum för att vara med i lotteriet uppåt. Men det här är ju väldigt mycket både för att stötta kanalen men att jag vill ge någonting tillbaka. Med de orden önskar jag en bra helg och verkligen ta hand om varandra och fundera på det här med vad är ditt ansvar för dina barn? Och barn berättar när de känner sig trygga i vuxenrelationen. Därför ska man aldrig hålla på att kritisera och trycka ner barnen utan verkligen, verkligen erkänna sina misstag och vara en förebild som vuxen. För vi alla har också varit barn och det är bara att fundera på vad hade vi själva önskat från våra föräldrar när vi var barn. Och ta in det och ge det till våra egna barn. Nog om det. Ha det underbart. Tack för att du har tittat. Hej då.